Glimt Sport presenteras i samarbete med Råumsmaskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad. Kent Uresson, legendarisk kvarterspolis och grejer från mitten av 70-talet. Berätta lite. Ja, polisen då började här uppe 1976. Tillsammans med en kille som heter Bror Elofsson. Det kom upp en lapp på polisstationen att de skulle ha någon kvarterspoliser här uppe. Det kom alltså en blick från klar himmel. Det var ingen som har hört talas om den gång. Och jag tänkte inte ta det med Sam, men så råkade jag gå i samma tur som honom. Och då sa han att han hade sökt, och då sökte jag också. Sen så 1 oktober 76 så satte vi ner fötter här uppe första gången. Kronoparken var ju en ny stadsdel då. Ja, det var ju inte med hälften så stor som nu. Så att det har växt, ja. Du hade god kamratskap med killarna och sådär. Ja då, det så var. Från början var det ju, vi var ju hitplacerade från början bara för att det var så mycket skadegörelse. Det var mycket stölder. Det var oerhört mycket sniffande. Och en hel del narkotika på marknaden här uppe. Så det var ju det för oss att det hit oss. Och då började vi med det här, och det vi gjorde först egentligen, det var ju att vi började och hade ett bra samarbete med skola och fritidsgård. För det var liksom där de var. Så jag tillbringade rätt mycket tid där i början. Ja. Mm. Och sen så kom ju innebandyn in här. Du har ju skapat det första laget här i Karlstad och gjort en stor roll både i Karlstad och i Värmlands innebandy. Berätta om Kents gäng. Ja, jag skapade nog inte det första. Bosse på Rud var nog först med Bengen, tror jag. För det var han som ringde och frågade om vi inte kunde ordna ett lag. För han hade ordnat en turnering på Rudskolan. Vi spelade, det var som att spela i en korridor, men ändå. Och då plockade jag ihop några stycken. Och vi hade ju ingen namn heller, men det var ju en av pojkarna som sa där att det är ju dina gubbar, så det är klart det ska heta Kents gäng, sa han. Så då anmälde vi så. Och det fick vi ju heta sen. Vi hade lite problem att få registrerat det hos Riksidrottsförbundet, för att det fick inte vara egen namn. Men jag frågade hur de gjorde med Spaderdam och lite annat som de hade, och då gick det bra. Va? Och nej, vi började med det, och det var 79. Och första turneringen gjorde vi på Rud. Och då fick vi stryk i finalen av Thomasgården från Västerås. Och sen anmälde vi oss till en turnering i Fagersta. Och där var det, jag tror det var 60 lag eller sånt där. Du vet, varenda avdelning på Fagersta bruk hade ju en eget lag, va? Så de var ju många. Men vi visste ju inte hur vi skulle ha råd, för vi hade ju inga pengar. Men vi fick lånat, vi fick pengar utav kommunen då. Socialtjänsten ställde upp och hjälpte oss lite. Så vi kom dit. Och så såg vi på, som många andra har gjort, gymnastik och salar och så. Och det var jätteroligt, så vi åkte dit och så blev vi tvåa i den turneringen. Och sen åkte vi till Sandviken och där vann vi. Vi gjorde 13 turneringar på det året, och vi vann 9, tror jag. Mm. Och på den tiden fanns det ingen serieinnebandy, men sen blev det serieinnebandy. Berätta om det, när det blev det. Ja, det blev ju det. Jag tror vi startade 81 eller sånt där. Det var mest Bosse och jag som sa att vi måste ha någon serie, och så skulle vi bilda ett distriktsförbund. Och då blev det ju så. Det blev ju ett distriktsförbund efter några år, och så kom ju serierna. Och då var det lite roligare. Men det var ju många av de serierna som... Du kunde ju faktiskt flytta matcher av vilken anledning som helst. Hade du en mormor som fyllde 90, så kunde du ställa in en match i princip. Så att vi hade väl en seriefinal mellan Kents gäng och Norrstrand, tror jag. Som spelades väl 8 år efter serien eller någonting sånt där. Den var aldrig färdigspelad, den serien. Den blev det 8 år senare. Så att det var inte alltid så allvarligt. Men där, jag har hört till exempel att ni har tagit stadsbuss till Mariestad till en turnering i gamla blåa. Ja, det är nog sant att vi har gjort. Och vi lånade SSU:s buss när vi var till Mora. Så att vi har nog försökt att plocka ihop som det har gått. Du vet, det fanns ju inte pengar, så att vi löste ju det där bara för att vi skulle få köpa bollar till exempel. Så inne på stationen hos mig satt en stor tavla med alla namn och veckor. Och så var alla inne och så la de 5 spänn i veckan där.
Så vi fick ihop pengar till bollar åtminstone. Ja, de kostade ju bara 2,50 då, så det var ju inte, det var inga stora pengar, men ändå. Ja, det fungerade ju också. Det var den tiden där, och sen så blev det ju seriespel. Sen har du hand om domar och du har hand om allting här inom Värmlands innebandy. Vad tycker du om tiden som har varit fram till nu då? Ja, från början hade jag ju rätt mycket. Det var mycket på en man. Jag tillsatte domar och sånt där. Och det var ju inte alltid helt lätt. Det kom ju sådana som lämnade återbud kanske bara några timmar innan. Men det löstes alltid. Och det fanns alltid sådana domare som ställde upp och räddade serien, vet du. Som tog alla matcher som fanns. Så att det gick att spela. Och de fick ju inte så väldigt mycket betalt. Men de gjorde det ändå. Så hade vi på. Men sen blev det ju lite ordning på det, va. När förbundet kom och vi fick fördelat grejer. Alltså det kom att fungera som det skulle fungera. För det går inte att driva på en man. Det gör det inte. Men vad kommer nästa? En kvarterspolis härifrån Kent Turesson du då? Och en kvarterspoliser från Rud eller Bosse, som de kallar för Bosse Batong också. Kvarterspoliser och innebandy. Ja, att det kunde ju ha varit det var som helst egentligen. Det var ju så bara för att Bosse kom från Stockholm och hade varit involverad i Hagsätra. Jag tror till och med att han bildade Hagsätra innebandy. Och så hamnade han här och så ville han att ungdomarna skulle något att göra och så startade han upp det där. Och sen så hörde han avsätta mig och frågade, nu får du skicka hit ett lag. Och så blev det så. Mm. Och sen rullade det på. Men sen har du ju räddat många från sämre saker också här uppe. Du blir god vän med dem och så det ena går det andra lite där. Ja, det är klart att det betalade sig tillbaka på andra ställen. Att man hjälpte till här, att de fick något att göra. Att man liksom var någon extra farsa och sådär. Det är klart att det lönar sig i längden, utan tvekan. Och det som var roligt på den tiden att det blev så, det var faktiskt att vi hade en polisledning då som insåg detta och som faktiskt lät oss hållas. Jag är inte så säker på att vi har fått lagt ner lika mycket tid på ungdomsverksamhet idag som vi gjorde då. Men det fick vi betalt för, så det var väl bra. Mm. Och sen så har ju du kommit, jag läste någonstans att du har kommit med en idé till Värmlands idrottsförbund, eller innebandyförbund som har ett Hall of Fame här, men går det att jämföra spelarna från generationer? Jag menar, du drog igång för 50 år sedan. Nej, jag vet inte om du ska jämföra så. Vi har alltså anledning till att jag skrev den där till dem om det här. Det är att vi har hållit på i många, många år. Och det finns många i länet som faktiskt har gjort sig förtjänt att komma upp en sån där vägg. Och inte både som ledare och domare och spelare. Och sen har förbundet då tagit fram kriterier för detta. Och så ringde de och frågade om jag ville sitta med i den här kommittén då. Så det gör jag nu i två perioder. Vilket då innebär att jag kan aldrig bli vald själv där. Får du någon känsla då? Så du kommer att välja någon från ditt gamla kantsgäng då? För det var ju många bra spelare där. Det var många bra spelare där. Väldigt många bra spelare. Men i början blir det nog... Du får nog tänka sig så att du får ha lite högre meriter för att komma in i början. Ja, det tror jag. Okej, vad innebär den idag då? Vad säger du om den som han ser ut idag? Jag... Ska jag nu vara riktigt ärlig så har jag sett en innebandymatch på de sista tre åren. Det har varit pandemi och annat sånt där elände, vet du. Men jag har inte sett så mycket. Jag har sett på tv en del. Och det är klart att jämfört med vad vi gjorde då så går det ju så ohyggligt mycket fortare. Och skott har ju utvecklats enormt. Man skjuter ju otroligt hårt idag. Och det gjorde man inte på den tiden då. När vi började var ju till och med klubbarna som gick och böjade med en pilbåge. Det kan du glömma nu. Det duger inte till flygsmäller idag. Nej. Det gör det inte. Du vet, det var ju så att det fanns lag som till och med stoppade grejer i skaftet för att det skulle bli stabilare. Och det fanns väl de som fuskade med det, ja. Stort. Ja, så att det ändrar sig och det blir bättre material. Det är ju fantastiskt bra, ja. Glimt Sport presenteras i samarbete med Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Elektra Lindblad.